Hallå där och hjärtligt välkommen tillbaka till en helt ny video av YouTube-bikten. Vi klappar lite på den här lite försiktigt sådär. Alltså jag sitter liksom någon helt annanstans just nu. Jag sitter i köket och spelar in här och försöker få bra ljus från taklampan och sånt. Vi ska se, vi kan slänga in en bild. Eller vi kan slänga in två bilder här. Som du ser här så är det ju liksom med green screen och så har vi ju även lampa och sånt mitt emot. Så ni ser ju det står lite lampor här var. Plus att vi har även taklampan ovanför dator och alltihop. Så det är lite så här det kommer se ut. Alltså det är inget som ni ser utan det är det som jag ser med de här lamporna och sånt där. Men jag tänker så här, jag provar så här. Alltså jag måste ju prova nya grejer. Eller jag måste hitta nya grejer för annars så blir det inte bra. Alltså jag har ju min lilla lampa bredvid här och jag har ju lärt mig lite utav Daniel Lundström som har den här X-Gremlin X Twitch-kanalen. Jag tror den heter så. Jag ska kolla telefonen här för säkerhets skull på Twitch här. Så. För han sänder live varje morgon måndag till torsdag. X-Gremlin X heter han på Twitch och jag tycker faktiskt att ni allihopa ska gå in och kolla på honom där. Jag tycker han gör riktigt bra grejer och vi ska börja spela in en form av en trailer eller introduktionsvideo. Det blir väldigt mycket en sketch också och den kommer hamna här på YouTube sen framigenom också när vi är färdiga med den. Så det ska bli riktigt spännande att samarbeta med honom. Vi ska ta ett litet ölmöte här inom kommande dagen. Och så ska vi liksom diskutera lite hur vi ska ha upplägget. Framförallt måste det vara bra väder också så att det får inte regna tyvärr. Det har ju varit soligt nu några dagar nu men nu kommer det här eländet till regn och det är jättetråkigt. Så hur som helst, vi hoppas på det bästa och att det här ska bli alltså helt perfekt alltså. Daniel Lundström är ju en av för detta bartenders där jag jobbar nu på rådhuset. Just nu jobbar han på Volvo men just nu är de lite så här, ja de är ju hemma och permitterar va, liksom, så att de har ju stängt ner hela Volvo så det går inte bra att jobba just nu. Så han sitter hemma numera och kör hårt på sin stream som går mellan måndag till torsdag och då är det mellan klockan 6 till 10. Så ni som är mycket på Twitch så lägger jag en länk i beskrivningen till hans Twitch-kanal så kan ni följa honom där på morgnarna måndag till torsdag. För väldigt härlig snubbe och jag gillar honom som fan och jag ser fram emot att vi ska samarbeta. Veckan som har gått. Ja. Veckan som har gått. Alltså jag vet inte, det har inte hänt så jättemycket den här veckan. Det är typ det här, vi ska samarbeta. YouTube för mig just nu, alltså det, ska jag vara ärlig, det går jävligt segt. Jag har mått skit över att inte kunna producera någonting. Alltså det är helt dött. Jag kan inte göra någonting. Alltså nu är vi snart in i maj. Och så blir det ingen Norge-resa. Vad ska man göra? Alltså jag sitter här som ett fån i köket. Green screen, lampor och allting. Och spelar in. Då får man göra det bästa saken helt enkelt. Men ja. Det är synd är det. Men så är det. Men så är det. Alltså det är därför. Jag vill ha hjälp av er tittare att i alla fall hjälpa mig med alltså vad vi ska göra för grejer. Alltså jag har kommande grejer här men det är bara nu måste det ju så här, nu regnar det ju så nu kan vi inte vara ute i alla fall så här. Sen har jag tänkt att kunna göra mycket inspelningar här och jag kan kanske fixa lite gäster eller vad som helst. Hade ju varit någonting faktiskt. Men hur som helst det ska nog gå bra så småningom. Men ja, nej men jag skulle bara göra en kort video, testa lite nya grejer här och micken givetvis och se hur den funkar i YouTube-bikten. Just det, fan. Det här ska vi göra också. Jag drog ut på Instagram 5 snabba frågor, vi ska ta dem just nu. Jag ska bara leta fram dem, jag har dem här någonstans ligger. Jag vet att jag skrev ner dem här. Fem snabba. Okej, första frågan. Hur kommer du säga att du började med YouTube? Den stora anledningen till att jag började med YouTube var ju min farfar gav mig ett hopp om att gör det du vill göra och du kommer lyckas.
Och därifrån så startade jag. Jag kollade mycket på YouTube. Men jag kunde liksom inte liksom sätta mig in i det, hur jag skulle, alltså hur jag skulle börja, hur jag skulle gå tillväga. Så jag liksom, det var lite stelt på den fronten. Sen hade jag även min dåvarande flickvän då på den tiden som hjälpte mig och kunde och visste lite mer hur man gjorde då. Jag lärde mig lite av henne. Men nu har jag lärt mig ut av Tommy Starson istället då. Hans kanal finns länkad i min beskrivning. Så vill ni bli YouTubers eller lärare utav honom, så finns alltid den länken nere i min beskrivning. Så glöm inte det. Och sen, ja, när jag löste det där och ville verkligen bli någonting, så då startade jag min kanal och gjorde min första vlogg på Sci-Fi-mässan i Göteborg. Så det gick väldigt bra redan från början. Så jag trillade upp i prenumeranter redan från början. Sen gick det väldigt segt upp till 100. Där tyvärr. Så är det. Det var fråga 1. Känna doften av skit eller lukta skit? Hahaha. Okej, jag måste säga den här frågan är från Gottfrid. Det är min bästa vän. Då ska jag nog faktiskt känna doften av skit än lukta skit faktiskt. Så Gottfrid, din jävel. Inga sådana jävla frågor alltså. Så tar vi nästa fråga. Om du fick äta en maträtt resten av ditt liv, vilket skulle du välja? Jag skulle nog vilja äta någon form av kött och potatis. Alltså jag skulle kunna äta potatisgratäng och grillat kött. Skulle jag kunna äta hela tiden faktiskt, med sallad då. Och då blir det ju ändå, du får i dig det mesta från det. Nästa fråga lyder så här. Om du var ett djur, vilket skulle du vara och varför? Alltså givetvis Zelda, och kollar man på henne, och ni som har sett mig på Instagram, hon lever livet. Hon får mat, jag rensar hennes jävla kattlåda så att det blir kattskit överallt, luktar skit och allt det där. Jag menar, tänk om någon kunde rensa min låda någon jävla gång. Jag menar, nu spolar jag ner skiten i oavsett. Men hur som helst, alltså, katten ligger, sover, äter, får mat, behöver inte betala hyra någonting. Här står jag och sliter som ett jävla djur. Så framförallt, katt vill jag vara. Det är anledningen till. De behöver inte göra ett skit. De bara lever livet och låter allting rulla på. Hon väcker mig varje morgon och det är jättestörande. Så fort jag väcker henne, då går hon under soffan och sover liksom. Fullständigt irriterande. Femte och sista frågan är från min kusin. Och hon frågar vilken favoritfärg jag har. Jag har väldigt många favoritfärger. Men just nu är jag verkligen inne tillbaka på blått som jag en gång var. Så blå är min favoritfärg. Det är lite vad jag har i min inredning där hemma. Eller här hemma just nu. Ja. Det är 1,5 månad kvar nu tills jag flyttar. Jag börjar räkna ner lite. Jag börjar packa lite. Så det ser lite för jävligt ut här just nu. Helt enkelt. Så att det är därför vi inte hålls så mycket i vardagsrummet. Det var allt jag hade för denna videon. Hoppas ni tyckte om den här videon. Fortsätt ställa frågor. Jag kommer köra 5 snabba i varje YouTube-bikt. Så ställ frågor. Glöm inte att prenumerera. Tumma upp det här klippet. Så syns vi i nästa video. Peace out.